alla fall ju svängande sopor. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time. Tjena och välkomna tillbaka till en ny video. Tänkte vi skulle snacka lite svenska idag. Eller ja, jag har sagt mera svenska på kanalen faktiskt. Det är mycket lättare. Vi ska få höra med en dag på gymmet. Det är en tisdag eftermiddag. Jävla fint väder ute. I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head. Det var skönt. Kom hit när det var mest folk här också. Så, gick lite. Ja. Och vad är man istället för en omklädningsrum? Nej men jag ska ta stretch på tavlan. Körde ett... en timmas armpass, arm och bröst, boobies and armar. Jävligt skönt. Försöker komma tillbaka till träningen som sagt. Det går framåt. Gör det. Kör på STC just nu. Fan alltså, vad skönt att släppa ut håret. Bästa på dagen alltså. Man har haft uppsatt i 5-8 timmar kanske. Speciellt på jobbet. Fy fan, nu är jag hungrig. Men du. Fy fan, man blir sugen alltså. Jävlar. Ja, bra påsk. Den där har jag inte prövat än. Det är ju video. Jag är lite börjare på den. Min favoritsektion är ju bearnaisesåshyllan. Riktigt nice. Hej gumman. Någon som blir glad när man kommer hem. Missa att filma. Han kommer ju alltid vara som en kanon fram och springer. Hon heter Luna. En dvärgschnauzer. Som är snart 4 år va? Det är inte min faktiskt, men det känns som det är nu när du bor här. Ja. Din ägare heter Maja. Min flickväns hund. Finns ingen mysigare. Nej. Nu ska vi göra lite mat. Ja. Vi tar väl en drink på det här också, tänker jag. Jag vet inte om det behövs, men det kan i alla fall ta en efter träningen. Nu är Whey 80, proteinskit. Kan jag ta det lika väl då? Det vart ju pizza då. Vi som brukar göra egen deg, men det är okej att köpa det här om man tycker jag. Annars så jag går på kul att göra en deg själv. För det blir tomat, ost, mozzarella, degmust. Alltså fy fan, den här kan jag äta som de är. Jävligt gott. Galvan är, ja det känns som att det är den bästa. Och ja, vad är mer? Skinka. Gött. Som sagt, hör av er och kommentera hur ni tränar, varför och ja, just det gör. Går efter en kostschema, PT, träningsschema, vad vet jag. Alltså vad har du för mål? Har du mål med din träning? Ja, jag tränar för att må bra. Det är i alla fall mitt mål nu skulle jag säga. Jag vill må bra och bygga mig på en styrka och kondition. För att orka med livet i visen helhet. Och tips, lyssna på en podcast om du inte vet vad du ska lyssna på. Då har jag kört Framgångspodden av Alexander Perleros. Mycket bra podd.
otroligt inspirerande avsnitt med jättemånga kända personer och ja, kanske mindre kända. Och det där är, idag lyssnar jag på ett avsnitt med Kjell Janhager. Jättebra tips och råd hur man faktiskt kommer framåt i livet. Och jag visste då att det är som att man ska snacka goja, men han vet vad han snackar om. Så kolla in det. Ge en tumme upp om det var bra. Om ni vill se mer sådana här random vloggar i mitt liv med lite olika teman. Jag har mycket idéer. Som sagt, det har jag alltid haft. Jag vill bara skapa videos. Och vloggar överlag är någonting som jag älskar. Så ja. Fick du någon inspiration av det? Skitbra. Nu är det bara att köra på. Lev ditt liv. Ha det jävligt bra. Så ses vi snart. Hej. How is it supposed to feel?